Hej! Välkommen till idag! Vad heter du? Jag heter Theodor Österberg. Vad ska du sjunga? Och jag ska sjunga en låt som jag har skrivit själv faktiskt. Tycker ni att det är dåligt? Det är riktigt dåligt, tyvärr. Men, ska ni säga? Jag säger ja. Och Daniel? Vadå, är ni bra på något då? Okej, jag ger er ett mattetal. Ni får... en minut, max, på er att tänka. Vad är 2 + 2? Okej, från och med nu. Okej. Vi är överens. Bara så att ni vet, det är 4. Nej, men det är ju inte det. Jo. Nej. Nej, men det är orimligt! Fattar du inte det? Nej. Jo, nej. Jo. Vad menar du med det? Ja, du vet. Okej, sluta bråka nu, okej? Jag tycker att allt är Kirstis fel. För hon pratar alltid en massa strunt. Nandeshouka? Amdala, bakatala. Ja. Där hör ni. Det låter ju dåligt. Alltså, Kirsti. Oj. Börjar du gråta nu? Ja. För att du pratar strunt, men du gjorde ju det. Ja. Sårade jag dig? Ja. Nej! Nej, nej. Nej, gå inte. Nej, gå inte. Oj då. Oj då, jag fick Kirsti att gå. Vad tycker ni om det? Du ser ju glad ut. Vadå? Var det bra att Kirsti gick? Ja, och då? Jaha, får jag applåder nu också? Ja, men tack. Kan jag få någon mer belöning? En gyllene biljett! Jag får gå på slutaudition! Yes!